Vi fortsätter samtalen med olika regioner och nu är det dags för Västra Götalandsregionen. Och där hälsar jag Sofia Lubian, regionutvecklare koncernledningen Kultur Västra Götalandsregionen. Lisa Belfrage, regionutvecklare näringsliv Västra Götalandsregionen. Välkomna. Hej, Och vi tack. har också med på länk. Hej Sofia och Lisa. Jag ser det där, men där var det. Och sen så Peter Hiltunen är någon annanstans då, men han kommer lite senare kanske. Det är spännande med de här digitala konferenserna, tycker jag. Han är där. Hej Peter. Hej. Vad kul att se er här. Ni skulle inte vara med i IRL, men nu får vi se er på länk. Och vi kör igång med frågorna till Västra Götaland, som ni också har fått innan. Hur har ni delat upp ansvaret gällande kreativa näringar mellan näring och kultur i Västra Götalandsregionen? Ja men hej och tack för presentationen. Bara för att förtydliga lite så kan jag bara säga att jag som är Lisa och jobbar på näring och det här är Sofia Lubian som jobbar på kultur. Tack för ett fantastiskt program och för att vi bjudits in och att medverka. Och vi sitter ju också tillsammans här för att visa hur otroligt sampratade vi är. Västra Götaland, liten bakgrund bara. Det är ju den största regionen i Sverige sett till antal kommuner och så vidare. Det är 49 kommuner i Västra Götaland och bara det är ju en ganska stor utmaning i sig när man pratar om att arbeta med KKN-området. Sofia, Ja. du hörs lite sämre. Jag Okej. vet inte varför du hörs sämre. Då vill vi göra lite så här. Har ni Där var bättre nu? bättre. Ja, Ja. jättefint. Tack. Som sagt, 49 kommuner i Västra Götaland, vilket är en ganska stor utmaning när man pratar om regional utveckling generellt och speciellt också inom området KKN. I Västra Götalandsregionen så arbetar två nämnder med respektive två avdelningar med KKN-området. Och det är regionutvecklingsnämnden och kulturnämnden. KKN-området är benämnt både i den regionala kulturplanen och den regionala utvecklingsstrategin. Och det bidrar ju till att vi får ett större kraft i det här arbetet skulle jag säga. Det har synliggjorts då väldigt tydligt på politisk nivå. Den konstnärliga kärnan och förutsättningar för det konstnärliga skapandet, det jobbar kulturnämnden med i sitt grunduppdrag skulle jag säga. Genom exempelvis långsiktiga uppdrag, verksamhetsstöd, utvecklingsprojekt, arbetsstipendier och kulturstipendier med mera. Om jag hänvisar till föregående talare och Blekinge här så jobbar kulturnämnden med stipendieformen för att uppmuntra den konstnärliga kärnan. Så det gemensamma perspektivet gällande KKN här emellan oss, det är företagandet som ligger i fokus. Vi ser det som en styrka att det är två nämnder med respektive avdelningar som möts just utifrån de olika perspektiven och den samverkan som då vi tycker skapar den bästa förutsättningen för satsningar inom KKN. Om jag då får fylla i så hoppas jag att jag hörs här också. Så kan jag ge några konkreta exempel på hur vi jobbar här i Västergötlandsregionen. Vi har riggat oss i ett gemensamt program och det har vi haft sedan närmare 10 år tillbaka. Det här programmet är vägledande för samtliga beslut som gäller stöd och för att utveckla de här näringarna. I programmet så har vi tydliga insatsområden. Vi har beskrivit vilka som är förutsättningarna och utmaningarna för KKN-företag i Västra Götaland. De här insatsområdena heter branschutveckling, platsutveckling och företags- och kompetensutveckling. Och Sen sa du så många? avsätter företags- och kompetensutveckling. Kompetensutveckling, ja. Och sen avsätter båda nämnderna projektmedel i sina respektive budgetar för det här arbetet. Det brukar ligga någonstans runt 5-6 miljoner bara för de här projekten varje år. Och det brukar vara lite mer medel från näringen, från kultur. Inte så viktigt egentligen, men så ungefär har det sett ut. Vi gör en årlig uppföljning till våra nämnder, skriver en rapport, vi tar fram indikatorer etc. Sen så gör vi ju mängder med andra gemensamma satsningar. Vi ger verksamhetsbidrag, vi satsar på infrastruktur, andra utvecklingsprojekt. Vi har vårt regionala filmbolag, Film i Väst till exempel. Sen så skulle jag säga att en viktig del i arbetet är ju den här dialogen och samverkan som vi har på tjänstemannanivån. Det vill säga att när projektansökningar kommer in, om den landar hos mig så stämmer vi alltid av ändå.
Och detta skapar en väldigt stor trovärdighet mot den som söker. Tack. En följdfråga till de här olika insatsområdena ni pratar om, där det kom pengar både från regional utveckling och kulturnämnd. Och det fanns indikatorer som följer upp arbetet. Vilka indikatorer följs det upp på? Vad är lyckat för er? Mm. Ja, men då är nog nyckeln att använda samma indikatorer för det här området som för politiken generellt. Mm. Och när det gäller då det företagsfrämjande arbetet, så mäter man i till exempel antal nya företag eller företag som utvecklar produkter eller antal individer i kompetensutvecklingsinsats etc. Vi försöker att inte särbehandla det här området, utan att det ska vara en del av det stora systemet, så att säga. Man kan också säga att vi faktiskt har gemensamma utlysningar, och det tänkte vi komma tillbaka till lite senare som ett exempel på en covid-satsning. Mm. Jag kommer inte hinna med alla frågor, så har ni något sådana rafflande bra svar som jag inte hinner med, så får ni köra på dem sen ändå. Mm. Hur använder ni er av innovationsstödsystemen? Ja, just det. Innovationsstödsystemet är ju en sån här viktig infrastruktur som regionen arbetar med som en del av det regionala utvecklingsuppdraget. Och då riktar man ju in det här stödsystemet mot de branscher där man är särskilt stark och som är viktiga för regionen. Och då är branscher inom KKN är också särskilt utpekade och en del av detta. Och då kan vi nämna till exempel att i Borås, i anslutning till Textilhögskolan, så finns det en science park och en inkubator som jobbar med textil- och modeföretag. Så det är liksom en typ av KKN-företag. Om vi går lite vidare längre norrut i vår region, i Skövde, kopplat till högskolan i Skövde, så har vi också en science park och en inkubator. Och här är en av flera områden dataspelsutveckling. Man är ledande i Sverige. I Trollhättan finns också en science park och en inkubator där man har KKN som ett av sina prioriterade områden. Och inom KKN så kanske film och animering är sin spets. I Göteborg så har vi flera science parks, men till exempel Lindholmen, där man tror att man kanske bara jobbar med fordonsklustret, där man också film, media, visualisering som viktiga spetsområden. Vi har Johanneberg Science Park, arkitektur och gestaltad livsmiljö. Och sen inte minst har vi Brewhouse Inkubator som jobbar med KKN-företag. Men om man ska säga någonting om det här, för att en utmaning som jag skulle vilja skicka med, det är ju att det här stödsystemet är ju inriktat på spets och tillväxtföretag. Och det är ju inte alltid så att KKN-företagen är tillväxtföretag, utan där kanske man mer är de här soloföretagen med lite lägre lönsamhet. Och där är det lite knepigt, som våra krav på inkubatorer till exempel handlar väldigt mycket om att det ska vara ett högt kunskapsinnehåll, det ska vara en innovation, det ska vara potentiella tillväxtföretag på en internationell marknad. Och då tänker jag att det är viktigt att det finns andra stödsystem också, andra delar av innovationsstödsystemet som jobbar med bredden. Där har vi Drivhuset till exempel. Men vi har också organisationer såsom Kulturakademin som är med här idag, som är mer grundat i branschen och i de egna liksom förutsättningarna och behoven hos KKN-företagen. Men kanske är det också så att man kan se, som jag vet att vår vän i Värmland pratar om, att konsten som lite riskkapital, för att det ger effekter i andra näringar och samhället är stort längre fram. Jag brukar prata om konst som grundforskning ibland. Att liksom det som sker där, först modelleras det där och sen får man tillämpa en forskning och en kommersialisering av det. Och för att kunna gå in i det så måste du ha andra indikatorer att följa upp på. Hur tänker ni kring det? Alltså att hur följer man upp då det här som du tangerar, Lisa? Skulle vilja nyansera det också, att det är ju knepigt att följa upp på en indikator antalet nya företag till exempel. För jag menar, det är väl inte så att det alltid är ett mervärde i sig att det skapas massa nya företag om de inte är hållbara och robusta över tid. Och här handlar det väldigt mycket för oss om att prioritera att skapa en lönsamhet hos de här företagen, att utveckla deras affärsmodeller och ge stöd till att jobba kanske med sin marknadsföring, sin kompetensutveckling, att skydda sina rättigheter, det vill säga stärka företaget. Ja. Eller kanske vilka effekter gör de med andra arenor? Jag vet inte. Mm. Mm.
Ja, vi kommer tillbaka till Lisa och Sofia alldeles strax. Men nu skulle jag gå till Peter. Ja. Som sitter inte någon annanstans. Så Peter, du är verksamhetschef för Kulturakademin. Vad har du för erfarenheter av att stötta kreativa näringar? Ja, det är ju det vi gör. Bara ta en kort, några sekunder bara ägnat. Det vi gör är att vi jobbar ju med kompetensförsörjningen mot de professionella. Alltså där man är validerad professionell. Och det vi gör är framförallt kortare utbildningar. Vi gör inga långa utbildningar. Och framförallt i dessa tider så är det den digitala kunskapsförmedlingen som ligger i fokus. Så att bara åskådarna eller lyssnar och orientering här vad vårt uppdrag är. Och vi ingår i Västra Götalandsregionens långsiktiga uppdrag. Och vi har stöd både från kulturnämnden och regionutnämningsnämnden. Och där kan jag säga att det är rätt bekymmersfritt att ha stöd från två olika håll. För mig är det inte, det kan vara någon enstaka indikator som är annorlunda, men jag har aldrig sett något bekymmer med det, utan det är bara positivt för jag får olika inspel från kulturen och näring på det vi gör, och det är bara bra för att det spetsar vår verksamhet. Så att det är en väldigt bra modell. Och utifrån dina erfarenheter av att stötta kreativa näringar, vad ser du som det viktigaste för att göra kreativa näringar mer robusta? Ja, alltså nu har ni säkert varit inne på det tidigare, men jag har ju inte kunnat delta i konferensen här tyvärr, för jag är på en utbildning själv, men har en paus där. Men jag tänker, det är alltså göra affärsplaner, jobba med konsekvensanalyser på hur ser marknaden ut, kunda sin kund, jobba med marknadsföring, alltså väldigt basic företagande skulle jag vilja påstå. Och utveckla det. Och sen kanske inom KKN där, fundera på ja, men hur mycket ska jag göra själv? Eller ska man skapa, bli självorganiserad i kluster där ekonomistyrning och sånt hamnar hos en person som sköter flera KKNs företags ekonomistyrning eller marknadsföring och sånt. Alltså att man måste, jag tror att KKN ibland kanske ska hitta nya affärsmodeller och nya sätt att organisera sig lite. Okej. Vad skiljer kreativa näringar från andra småföretag som du ser det, Peter? Första frågan när du skickade den, vad skiljer det sig? Ställde jag mig. Mm. Jag tror att det gör det. Den ena delen är väl att delar av KKN, där tar man ju emot mer offentliga medel jämfört med ett vanligt småföretag inom oavsett byggbranschen eller vad man nu är i. Att de offentliga medlen är ju större. Det är en sak. Är det den viktigaste skillnaden, tänker du? Ja, jag tror faktiskt det. Jag tror det. Mm. Hur påverkar det de kreativa näringarnas utveckling att ta emot mer offentliga medel? Du tänker så. Jag tror ju så här att i vissa delar för de här näringarna så måste det finnas offentliga medel. Filmen hade aldrig överlevt. Det är väldigt, en hel av det hade aldrig kunnat utvecklas så bra, bli så mycket konst om det inte fanns offentliga medel. Medan andra nog och också gör inom KKN klara sig på väldigt marknadsmässiga villkor. Du jobbar med utbildning och kompetensutveckling av kreativa näringar. Vad behöver utbildningen bidra med, som du ser det? Då pratar vi universiteten och så, va? Ja. Ja. Nej, men där tänker jag nog att kanske medvetandegöra verkligheten lite mer. Efter man kommer ut, om man nu har tagit sin master eller gått 3 år. Hur ser det ut när jag kommer ut som skådespelare eller designer eller filmfotograf och sånt, att universiteten kanske måste rösta upp och medvetandegöra studenterna lite mer kring entreprenörskap och företagandet. I ett europeiskt perspektiv så finns det ju, jag var på Konsthögskolan till exempel i Berlin, där har de en avdelning som jobbar med karriärutveckling för avgångsstudenterna.
Så att när de går ut så har de någon form av i alla fall karriärplan. Det behöver inte vara en affärsplan, men i alla fall en plan för hur ska jag ta mig vidare nu i livet här och försörja mig på detta som jag kanske har lagt 5 år på. Och med förberedande utbildningar kanske 7 år. Det tror jag skulle vara en rätt viktig aspekt i det. Jättefint. Tack så mycket, Peter. Tack. Hur ser det ut, Pernilla? Har vi frågor i chatten där hon sitter och skriver rent alla frågorna? Så mycket aktivitet är det där. Det är ju väldigt roligt. Du kan ta en där, ja. Börja med en fråga till Västra Götaland. Mm. Ni i Västra Götaland har en ny regional utvecklingsstrategi på remiss nu. Det är en fråga från Charlotte Hamilton på Riksantikvarieämbetet det här. Tycker ni att den skiljer sig från den föregående regionala utvecklingsstrategin när det gäller hanteringen av KKN, kultur och kulturarv? Det får jag svara att absolut gör den det. I den nya regionala utvecklingsstrategin så har man gått från att vara mycket mer en tillväxtstrategi till att spänna över hela området. Vi pratar om social hållbarhet, ekonomisk hållbarhet och ekologisk hållbarhet. Och samtidigt som den har blivit bredare har den också blivit smalare och spetsigare. I det så beskrivs inte alla områden lika utförligt längre. Och det ska också ses som att det finns en kulturstrategi som ett komplement till denna regionala utvecklingsstrategi. Så absolut, de här områdena nämns inte alls lika hög utsträckning längre. Det är som sagt ute på remiss nu, så remissvaren sammanställs precis just nu. Och det vet jag att det finns lite synpunkter på just... Sofia och Lisa, ni hörs jättedåligt alltså. Oj, då flyttar vi fram lite mer. Ja, där. Ja, en popduo nu nästan. Ja, corona safe. Yes. Vi är som sagt ute på remiss med den regionala utvecklingsstrategin och det finns röster som har uppmärksammat det här. Och det är ju liksom en konsekvens när man gör någonting, precis som Lisa säger, i ett mindre format. Vilket gör då att alla områden inte beskrivs kanske så utförligt som det är i den nuvarande regionala utvecklingsstrategin. Tack. Då har vi en fråga från Ola Jakobsson till Peter. Peter, du rör vid frågan om nätverksföretagande. Att inte göra allt själv utan att koppla upp sig mot varandra. Kräver detta särskilda stöd och stimulansåtgärder från offentlig sektor? Ja, jag tror att det skulle vara... I vissa kluster absolut tror jag det skulle vara, för jag tror att det är också ett rätt outforskat område bland utövarna och de som startar upp. Liksom, om man tänker hur startup funkar i andra branscher, så kanske man jobbar mer i kluster och sånt, och sen så blir ett startupbolag antingen nedlagt eller uppköpt och sånt där. Men det finns strukturer där som jag tror att de offentliga medlen, för det är ju någonstans att skaffa sig en kunskap också om hur jobbar man i någon form av vad ska vi säga, klusterbaserat, och hur hanterar man det att man har någon som, eller några som sköter ekonomi, marknadsföring, alltså den delen. Så att jag tror att det skulle vara ett jätteviktigt incitament att kunna ha offentliga medel till nätverksbaserande. Sen kanske det handlar om att man har det under en period för att sen kunna bli självförsörjande. Men att man har det i startup-perioden. Och ja, så svaret är ja. Tack. Och då har vi också ytterligare en fråga här från chatten. Och den riktar sig... Ja, ni kan nog svara på den alla tre. Vilka insatser ser ni behöva komma från statlig nivå för att stärka den regionala utvecklingen inom KKN? Ja, alltså vi har varit inne på det under den här konferensen idag. Det är ju liksom faktum, och lika så för Västra Götalandsregionen. Satsningen inom KKN riktar ju sig inte till enskilda företag, utan det går ju till organisationer som på olika sätt arbetar för att stärka företagandet. Det här är väl ett problem på ett sätt, man skulle säga, men det har ju med lagstiftning att göra, så att en sådan fråga skulle man ju behöva lyfta statligt.
Och man kan väl också se lite nu i sviterna utav covid då, nu det här stödet som är på gång från Tillväxtverket som då riktar sig till enskilda företagare. Det är otroligt välkommet såklart inför man pratar om den här sektorn. Likaså så skulle jag vilja säga att inom KKN så alltså ett mer samlat kunskapsunderlag kring KKN skulle jag efterfråga ifrån de nationella myndigheterna. Förutom då kreameten, vill man göra medvetna satsningar så skulle vi behöva än mer kunskapsunderlag liksom för att kunna vara precisa och så vidare. Jag kan bara lägga till där att jag vet att vår politik, särskilt i dessa tider, driver mycket hårt linjen om att utöka anslaget av de här så kallade medlen, det vill säga de medel som vi specifikt får ge till företagsstöd. Alltså, vad kallar du? Lisa, ni hör dåligt. Vad kallar ni stöden? Ja, det är det ni har varit inne och pratat om tidigare i eftermiddag. Det här företagsfinansieringen, företagsstöden, det kallas för medel eller statliga medel i den förordning och det anslag vi får. Alltså, regionerna har ju upparbetade system, olika checkar för omställning, digitalisering, innovation etc. som vi kan ge direkt till företagen. I dagsläget är det ofta en ganska liten del av vår budget och det har ju redan upparbetat system för det och kan jobba med pengar direkt till företag. Ska jag flika in där att det jag efterlyser eller från vårt perspektiv det är att kunna få samlad fakta. Det som Sofia är inne på att det finns rapporter, det finns utredningar från olika institutioner, från olika organisationer och så vidare, men att få den samlade kunskapen på något sätt och vad är KKN och belyst det från väldigt många olika håll och kunna få det inte så, så spretigt nu för att det är rätt många aktörer som håller på med det på olika håll, på kommunal nivå, regional nivå och på statlig nivå. Men hur samlar vi det? Jag tycker det är hopplöst. Det känns jag ägnar timmar ibland att försöka ta reda på saker när man vill ha fakta och hitta strukturer i olika typer av KKN-företagande eller konstnärsutveckling inom KKN och sånt. Att där skulle staten kunna göra en stor insats att kunna samla data och fakta. Mm. Är det några frågor från rummet vi har här? I så fall tar jag en fråga som första hand till Sofia och Lisa. Och det är, hur har ert sätt att möta kreativa näringars utsatthet tillsammans med covid påverkat ert samarbete mellan näring och kultur? Den perioden vi har haft här nu. Ja, jag skulle säga att de kulturella och kreativa näringarna var väl tillsammans med besöksnäringen några av de branscher som drabbades kraftigast och hårdast tidigast. Och politiken såg det här och ville agera väldigt snabbt. Dels gjorde man det med utifrån den rådighet man har inom respektive uppdrag och nämnd. Jag vet att vi på näring till exempel får beslut om massa extra företagscheckar, mer stöd till företagsakuter, mer pengar till Almi och så vidare. Och jag vet att ni från kultur tog beslut om extra utbildnings- och kulturstipendier. Men vad vi gjorde som var väldigt konkret gemensamt inom KKN, det var att vi faktiskt hade precis initierat en gemensam utlysning mellan våra två nämnder inom kompetensutveckling och företagsutveckling. Det låg väldigt här i tiden. Och vad vi gjorde då var att vi dubblerade anslaget dubblerades. Så vi hade totalt 8,5 miljoner som lystes ut där under våren och vi beviljade 13 projekt gemensamt. Och de här insatserna då, eller projekten finansierades alltså olika typer av aktörer som i sin tur möter företagen. Det här var alltså inte direkta stöd till företag utan det var Peter till exempel på Kulturakademin var en av dem som sökte och beviljades för att liksom kompetensutveckla företagen. Och de här insatserna väntas nå 500 företag och 1000 individer under kommande år. Där kan man se en spaning också. Nu hörs du inte alls. När vi en spaning i när man gick igenom ansökningen och tittade på annan då så var man inne på den här konferensen. Nej, nu är borta igen. Okej, ska vi se. Nej. Hörs du? Nu, stanna kvar där precis. Jag får lyssna. Nej, du stannar kvar jättebra. Ja, jag skulle säga en spaning också utifrån antalet ansökningar som vi fick in i den här utlysningen är precis det vi har pratat om tidigare i den här konferensen också. Vi ser en tendens att självorganiseringen bland
konstnär, alltså KKN-företag med stark konstnärlig kärna ökar, vilket jag tycker är mycket positivt. Det vill säga att man går tillsammans och gör en ansökan för den kompetensutveckling som i det här fallet var forum för den här utlysningen. Det vill säga att det är behoven direkt från de här företagen själva då. Och ibland var det ett kluster av ungefär 30 företag, de har varierat mellan 30 till 50. Det här tycker jag är en spännande utveckling, men också med hänsyn till den utmaning som handlar om, som du lyfter Pia här också, det vill säga KKN består av en så sammanflätad ekonomi. Det är en stor utmaning. Så därav tycker jag det är spännande när företag väljer att gå tillsammans då och göra en gemensam ansökan också utifrån de behoven som de har inom den här specifika branschen. Tack så jättemycket Lisa och Sofia och Peter för det. Jag vinkar hej då till er. Och sen tar vi 5 minuters paus igen. Stanna gärna kvar Lisa, Sofia och Peter och kommunicera med oss i chatten. Så det är paus och så börjar vi igen 14:20. Tack så mycket.